Nu sitter vi här med något konstigt. Ja, välkomna igen till YouTube-kanalen Vardagsprepping. CF undrar man ju vad det står för. Ja, vad har man bra gissning? Är någon där hemma som kan gissa? Det är det återuppstådda inom Sverige, men det här är inte civilförsvaret. Nej, den här är dansk. Mm. Jag tror det heter samma sak på danska. Ja. Så det här är en verktygssats från danska civilförsvaret. Från slutet på 60-talet. Oj. Som jag kom över någonstans. För några år sedan. Och jag tittade på det en gång för många år sedan. Men sen har jag liksom bara lagt på hyllan. Ja. Så jag tänkte vi kunde spännande. Visa upp oss. Vad de tänkte man skulle ha nytta av i skyddsrummen eller i civilförsvaret då. Och du kände du bara hit henne. Den var rätt tung. Jag tror de väger 20 kilo ungefär. Ja. De är starka i Danmark. Eller det är vi här också i och för sig. Så går ni och vecklar ut så här fint. Åh, vilka grejer de ska ha. Och här är ju kvar här. Ryggsäck modell 1967. Civilförsvarsstyrelsen, tekniska kontoret. December 1967. På danska. Mm. Och det här är ju... Ja. The almighty. Bultsaxen. Och det här är ju då sen 67. Det är 55 år gammalt. Mm. Där är ju inte tillstymmelse till rost på dem. Fast de har läggat nedpackade. Men unga av dem har läggat nedpackade. Så det här är ju kvalitetsverktyg. Ja. Jag har inte besparat något. En kromandiumstål. Skruvmejsel. Skiftnyckel. Från Tyskland, Germany. Skiftnyckel, väl inoljad. Är det du som har gjort det eller var det från början? Jag har inte gjort något med dem överhuvudtaget. De har bara köpt den. Jag bara köpt den. Ja. Så de har legat här instoppade. Jag har plockat fram och tittat på den en gång. Ja, vad kallar de detta för någonting? Huggmejsel kanske? Ja. Ett verktyg står det på. Kvalitetsverktyg är det. Vad kan det vara? Är det någon som vet? Ja, det här var ju... Det är någon slags... Jag vet inte vad de kallar för någonting. Någon slags grej. Något slags... någon slags... Verktyg. Som man kan banka med. Ja. Sen har vi ju en... En hacka. Mm. Det kan väl nog vara till zombie-apokalypsen. Ja, den kan man ju definitivt ta. Eller vad sen, den är inte tung. Men den är spetsig. Håller den så här så jag inte gör någon blooper. Dump. Civilförsvaret. Står det där också. Ja, de var rustade. Ja. Måste man ju säga. Unga faller fram som liknar mig nästan. Det är det svenska, det ser ut där. Men vad tror du, är det här någonting som... Det var speciella personer som hade det, eller kan det här vara någon standardutrustning? Tekniska kontoret? Ja, det kanske är räddningspatruller eller något sånt. Ja. En ordentlig kofot. Ja. Känns också välvårdad, höll jag på att säga, men insmord och... Välbevarad. Det var rejäla saker. Ja, det var det verkligen. Det var det här. Vänstra facket. Så har vi så någonting här. I det här. Jaha, handskar. Ja, rejäla gummor. Det känns så tjocka de är. Mm. Det var... De känns också helt nya. Ja. Size 10. Fortfarande gott puder. Efter 55 år. Mm. Det är ju fantastiskt. Spännande. Vad finns det mer i det här? Här fanns, nu vet jag varför den väger så mycket. Det är typ tillräckligt med spik för att bygga någon bro. Eller åtminstone en barrikad. Eller... Fem påsar spik, vad kan det vara i varje? 25-30. Ja, det är det nog.
Det är rejält med spik. Typiskt bra att ha. Och det har de packat i botten också. Det var några rejäla spikar. Mm. Ja, det här var en 1,5 kilos slägga. Den var tung. Allting är... Det här är danskt. Ja. Man förstår ju varför det väger lite. Ja, det är... Och så har vi ju en yxa. Den är ju Sveriges mest Hultafors bruk. Jaha. Och skarpslipad. Ja. Min andra yxa är inte så vassa, så fina som den. Ja, den då. Aldrig använt så som. Kolla om du kan raka armen med den. Ja, det kan jag nog inte. Så skarp är den nog inte. Nej, inte riktigt så skarp. Och här har vi något, vad är detta för något? Det är konstigt. Okej. Okay. Dansk stålindustri. En hammare på ena hållet och en vanlig som man tar ut spekar med. Sen det här andra är någon slags zombievapen. Ja, det är typiskt zombievapen tycker jag. Vad står det? Lägtehammer. Alltså, nu läste jag det på norska, det var ju helt fel. Det är dansk. Lägtehammer. Är det någon som vet vad det är så får ni gärna kommentera vad lägtehammer är. Jag har ingen aning. Nej, nu la jag den fel. Men den var rätt fräck. Ja, ja men det känns ju som att det här kanske är någon slags... Det är både att ta bort grova spikar och göra något hål med. Ja, slå sönder någonting. Mm. Också dansk tillverkad. Vad har vi för att borta på din hörna där nu? Är den här va? Mm. En rejäl båg. Ja, men metallsågblad är i den här. Så den ska man ha när man vill såga en metall. Sen är det väl... Jag gillar att det är så sjukt. Oh. Finest Swedish steel, made in Denmark. Sen här kan man ha... Det var väl annorlunda. Båda. Ja, det finns säkert något smart. Nej, den var vass. Den är grymt vass. Aha, den var jättevass. Fast den första förband. Men det är lite tänkt det här skyddet här i, ja. I plywood. Allt är genomtänkt tycker jag. Och stämplat CF. Mm. Från en svunnen tid. Ja. Jack heter den. Det är helt fantastiskt. Får man fråga vad du gav för den här? Kommer du ihåg den? 2000. 2000? Mm. Känns det som att det är verktyg som gör rätt för den kostnaden? Helt säkert. Borde det vara en rejäl skruvmejsel? Nej, det var en ordentlig skruvmejsel. Och en rörtång. Känns också riktigt robust. Ja, inoljad. Mm. Det står man att de håller. Made in Germany. Inte något som är made in China än så länge. Det är helt fantastiskt. Nästan lite uppfriskande. Här har vi ett annat sånt. Det är en huggmejsel där, ja. Ja. Du, om det här är en huggmejsel så kanske det är en huggskärmejsel. Nu ska vi se. Vänster klapp. Ja, det vet man ju inte vad det är. Bultsax, minorhacke. Det är den minorhacke. Här. Det är den. Jaha. Minörhacka. Ja, minörhacka såklart. Ja. Sen är det en hovtång. Det här var nog den vackraste jag har sett på länge. Också gjorde i Tyskland. Tyskland, Sverige och Danmark. Ja. Och. Sist har vi, vad har vi där för någonting? Här har vi en tång med avbitare. Piano är den tydligen gjord för, eller så heter den det. Och den är gjord i Tyskland också. Alltså när man tänker på vilken kvalitet det är i de här grejerna. Så ja. Var det här rena kapet tror jag. Det känns som det var ett bra inköp. Mm. Så det är roligt att ha det. Ja. Jag ska visa bilden på den där också. Man ser det. Får ta med kameran sen också kanske. Jag har inte sett den på baksidan.
Där står det, om du glömmer bort hur du ska packa det, så står det där. Ja. Fem påsar med spik. Fyra tom spik. Ja, lite spik. Att du inte använder den här när du byggde växthuset. Har du kunnat ha? Ja, men känns inte som det var rätt typ av verktyg. Hur fällde man ihop den här? Var det så? Det var så, ja. Och sen var det. Är något att satsa på? Civilförsvaret. Ja, vad häftigt. Ja, det var lite spännande att titta på. Ja, det var det. Lite annorlunda. Ja. Är det någon som har sett sådana här svenska som vi vill gärna se? Eller kanske köpa? En liknande. Ja, det här var jättehäftigt. Vilken grej. Hur länge sedan? Var hittar du de här grejerna? Det finns ju lite sådana olika butiker på nätet. Ja. Som har allt möjligt roligt. Men var det från Sverige du köpte den? Jag köpte den i en svensk företag. Svensk företag. Mm. Just nu kommer jag inte ihåg namnet. Nej. Men det kanske kan hitta det i och lägga till det i beskrivningen. Ja, vi får se. Hoppas ni tyckte det här var intressant. Glöm inte att göra allt det där som man ska göra. Ja. Tumma upp och kommentera och prenumerera. Och dela. Så kommer det nog lite annat roligt material så småningom. Eller det gör det ju. Tack för den här genomgången, Patrik. Det var jättekul. Tack själv. Spännande. Sköt om er. Hej då.